När jag blir stor vill jag forska om cancer. Jag vill uppfinna en medicin där man bara behöver ta tabletter och inte få någon medicin i blodet. När jag var med i reklamfilm för Barncancerfonden, alltså, det kändes kul att få hjälpa till och hoppas att fler blir månadsgivare och skänker pengar till Barncancerfonden. Och liksom när man ändå har chansen och man är vid livet så ska man liksom göra det. Jag heter Freja. Jag är 11 år och bor i Farsta. Förutom min mamma och pappa har jag en syster som heter Nova. Hon är 10 år. Det går bra. När jag är hemma brukar jag laga mat och pyssla. Och vara med kompisar. I januari 2014 fick Freja ett besked som skulle komma att förändra hela hennes liv. Alltså det började med att jag hade fått en hård kram av min kompis. För vi lekte och då fick jag ont i rebenen. Vi tog i alla fall massa blodprov och kollade ryggen. Och blodproven stämde inte. Sen fick jag ta ett BMS-prov och då såg de att jag hade leukemi. Min första tanke, nej, jag kommer att tappa hår i. Så det kändes ganska jobbigt. Och att man ser ju sjukare ut om man typ inte har något hår. Under det senaste året har Freja genomgått mängder av cellgiftsbehandlingar och hon kommer att fortsätta med cellgifter i ett år till. Alltså att vara på sjukhuset just nu, det känns så normalt så att det är nästan som ett andra hem. För man har ju legat inne så mycket. Den här vandringen jag får nu, den mår man väldigt, man kan må väldigt illa av den typ på morgonen. Och så måste jag ta något att äta snabbt och sånt. Någonting som hjälpt mig väldigt mycket är att gå i skolan och prata med kompisar. Och även om man kanske är trött, jättetrött på morgonen, så om man kommer till skolan och får träffa typ sin bästa vän som står och väntar på en vid dörren, så blir man glad. Jag berättade för Freja vad vi gjorde igår i vattnet. Några av mina kompisar trodde att jag skulle bli immun mot cancer. Det hade ju varit väldigt skönt, men så är det absolut inte. Det är eftersom att det kommer från friska celler som delar sig på något konstigt sätt, så finns ju risken att alla kan få det när som helst, var som helst. Man längtar ju såklart efter frisk förklaring, så det är som ett kvitto på att man är frisk. Jag tycker folk ska bli månadsgivare, för vi barn här, vi är ändå världens framtid. Och det kan inte vara meningen att livet ska sluta så tidigt.